Då jag fick min psykos så kändes det som att någon ska ha tryckt på pausknappen i mitt liv. Det var fullständigt stopp i allting. Jag minns att jag var 20 år. Allt började med att jag hade en väldigt fullbokad sommar. Jag skulle jobba som hjälpledare på en massa läger, var borta flera veckor i sträck. Sen däremellan ska man givetvis hinna ha roligt. Jag hade bokat in en massa festivaler och en utlandsresa. Allting var liksom proppfullt. Jag kände mig lite stressad inför sommaren. Och så minns jag satt i bakbänken på en bil. Vi var någonstans ute och körde med polarna. Det skulle bli midsommar. Och så funderade vi lite vad vi skulle göra under midsommaren. Och jag minns bara att jag kände ingenting. Jag var totalt oengagerad. Jag brydde mig inte någonting. Medan kompisarna hade så här feeling att yes, att midsommar, att äntligen ska vi ha lite kul och så här. Och så skjutsade de hem mig. Och jag kommer hem. Och jag minns att jag bara säckade ihop. Började gråta hysteriskt, okontrollerbart, framför min mamma som stod och diskade. Mina föräldrar förde mig till en läkare. Den här läkaren konstaterade att du är deprimerad, att du måste få mediciner för det här. Så jag fick mediciner för depression. Men det visade sig vara då totalt fel medicinering, eftersom det var en psykos som låg och bubblade där under ytan. Och de här antidepressiva, de speedar upp saker i ditt huvud. Så då blev saker ännu värre. Så jag åt av de där pillren kanske i 4 dagar. Och sen började jag bara flippa totalt. Gjorde en massa märkliga grejer. Och mest gick omkring med så här märkliga tankar i mitt huvud. Och föräldrarna började märka att nu måste vi skaffa utomstående hjälp. Så det blev en midsommar på en sluten avdelning i Borgå. På mentalsjukhus. En lite annorlunda midsommar. Man är 20 år, man tror att man ska ha roligt och så hamnar man där då plötsligt. Och jag minns att jag var väldigt så där förvirrad, att jag förstod inte riktigt vad det var som hände. Jag förstod inte riktigt var jag var. Jag förstod inte varför jag var där. Det skulle vara skönt om någon ska berätta för mig att hej, att alla de där tankarna du har i ditt huvud, de är inte riktiga. Det har inte egentligen hänt. Alla de här fantasierna du har, de finns inte. Men vad jag minns så sa ingen någonsin åt mig och då var det så svårt för mig att acceptera att jag var inlåst där med en massa märkliga människor. Jag kanske märkligast av alla då plötsligt. Och efter en tid inlåst där så fick jag fara liksom hem på permission då, över veckosluten. Och då var det en kompis som ordnade en fest. Och jag ville jättegärna fara på den där festen, men mina föräldrar var så här skeptiska att ja, är du nu redo för socialt umgänge och är det nu liksom bra att släppa dig dit? Men jag ville jättegärna fara för jag hade inte sett kompisarna på 3-4 veckor då. Så jag kom till den där festen och alla mina närmaste vänner, de var liksom så här genuint intresserade och de brydde sig om mig och kom och frågade hur jag mådde och liksom kanske inte pratade så mycket om den där sjukdomen utan försökte vara som ingenting skulle ha hänt och det kändes ganska skönt. Men sen fanns det ju också en massa så här halvbekanta på den här festen. Och så råkade jag höra någon bakom min rygg som tisslade och tasslade någonting att ja, det är ju han som är schizofren. Och då fick jag grym ångest. Stack jag bara hem från den där festen. Men i princip så var jag inlåst hela den där sommaren som 20-åring på mentalsjukhus. Och det är ju kanske inte den roligaste sommaren man kan tänka sig. Det är nog bland det absolut jobbigaste jag varit med om i hela mitt liv. Men jag blev frisk. Och det visade sig vara en engångsföreteelse. Oddsen att det skulle hända igen var väl 1 på 1000. Och so far so good har inte hänt någonting än i alla fall vad jag har märkt av. Jag har nog fel i huvudet men på ett friskt sätt. I dagsläge. Allt är precis som det ska. Men det finns ett undantag. Jag har inte velat prata om det här riktigt med någon tidigare. För att jag har känt en viss skam. Men jag är trött på att skämmas. Och jag tycker inte att du ska behöva skämmas heller. Om du har varit sjuk, psykiskt sjuk. Om du är psykiskt sjuk. Om du kommer att bli psykiskt sjuk någon gång i framtiden. Det sista du ska göra är att skämmas.